Den här meditationen hjälper dig att släppa tankar och känslor som får dig att tro att du inte duger. Istället hjälper den dig att se hur fantastisk du faktiskt är. Du kanske inte är medveten om det än, men du är verkligen helt fantastisk. Fina, fina du. Tänk om du bara visste hur fantastisk du är. Innan vi börjar, så sitt eller ligg så bekvämt som du kan. Du kan blunda eller bara mjukna i ögonen. Du väljer vad som känns bäst för dig. Du har alltid ett val. Allt är okej. Du är okej. Andas nu in ett långt och djupt andetag. Följ inandningen ner i din kropp. Bli medveten om rörelsen som blir då du andas in. När du känner att du behöver andas ut så kan du följa din utandning och låt kroppen få slappna av och bli tung. Som om du släpper alla tunga tankar och tunga känslor ner mot underlaget du vilar mot. Ta ett andetag till. Och föreställ dig nu att du andas in en färg. Du kan välja precis vilken färg du vill. Den här färgen du valt kommer hjälpa din kropp att slappna av och känna trygghet när du låter färgen sprida sig in i varje liten cell. Du har en fantastisk fantasi. Använd den. Föreställ dig att färgen hjälper dig att känna dig trygg och avslappnad när den sprider sig som vatten i din kropp. När du andas ut kan du föreställa dig hur färgen sprider sig i hela din fantastiska kropp. Ner till dina ben. Och hela vägen ut till foten och alla dina fina tår. Föreställ dig nu hur hela färgen sprider sig upp över din överkropp. Framsidan med bröstkorg och mage och baksidan med hela ryggen. Låt färgen få fylla ut i hela din överkropp. Som om du fyllde en flaska med vatten och ser hur vattnet fyller hela vägen ut till glaset. Känn tryggheten och avslappningen där färgen sprider sig ut genom dina armar, händer och till varje liten fingertopp. Du fortsätter att andas in den här vackra färgen och den sprider sig nu upp till din hals, ansikte och huvud. Du känner öga, mun och hela ditt huvud slappna av. Känn nu hela din kropp och låt den få vila i en behaglig känsla av lugn. När du nu är avslappnad och trygg kommer jag att berätta något för dig. Något som är viktigt och sant. Något som du kan behöva påminna dig om i stunder då du tvivlar.
för det gör vi alla emellanåt. Du är perfekt precis som du är. Du behöver inte vara rädd för vad andra ska tycka och tänka om dig. Du är bäst på att vara den du är. Du behöver inte försöka vara mer eller mindre än det. Det finns bara en av dig och världen behöver just dig. Precis som solen är skapt att skina och bina skapta för att samla honung, så är du född till att vara den du är. När du är den du är, då kommer du sprida glädje till alla runt om dig. Precis som solen och bina. Du behöver inte jämföra dig med andra. Du gör det bästa du kan och det räcker. Vi är alla olika och du är unik och bra på det du kan. Andra är bra på det som de kan. Solen kan inte samla honung och bina kan inte värma upp jorden. Men de är bra ändå. Allt är okej. Du är trygg. Du har så många gåvor och talanger som du kanske ännu inte har börjat utforska. Men de finns där inom dig och väntar på att du ska upptäcka dem och använda dem. Du är fantastisk. Du är värd allt gott. All kärlek och all glädje. Du förtjänar all lycka. Jag vill att du repeterar orden jag nu kommer att säga. Du kan säga dem högt för dig själv eller tyst i din tanke. Bara repetera dem som det var dina egna. Jag är fantastisk. Jag är en kärleksfull person. Jag är värd det bästa. Alltid. Jag är trygg. Jag är vacker. Jag är unik. Jag är värdefull. Jag är älskad för den jag är. Jag gör det bästa jag kan och det räcker. Jag tror på mig själv. Allt är möjligt. Goda saker kommer till mig. Jag är bäst på att vara mig själv. Ta nu ett djupt andetag och låt de här orden få sprida sig i kroppen. Precis som du gjorde med färgen i början. När du fokuserar på allt det som är bra med dig, då kommer det att växa sig ännu större. Tacka dig själv för den här stunden. Och i din egen takt kan du komma tillbaka till rummet du befinner dig i
Du kan när som helst återvända till den här meditationen eller orden du nyss sa till dig själv. Ju mer du lyssnar, desto starkare blir din självkänsla.